varmt välkommen hit till dagens forum då. Detta är det andra forumet som ska handla om tro och politik som studentkåren arrangerar. Förra veckan så talade jag med Per-Olof om att vara kristen och vänsterpolitiker. Och idag har vi med oss Mats Elander från nystartade Kristna Värdepartiet. Och det ska bli väldigt spännande att lyssna på vad han har att säga. Så välkommen hit och välkommen också till våra talrika YouTube-tittare som är med oss ute i eten. Kul att ni är med också. Ja, Mats, Kristna Värdepartiet. Vad är det för någonting? Det har ju bildats som någon form av reaktion mot Kristdemokraterna, har vi förstått. Så vi tänkte om vi börjar lite grann där, kanske resan som ledde upp till partibildningen. Ja, jag kan ju säga då att för min egen del så är ju abortfrågan den viktiga frågan, och det är väl det har blivit för oss i Kristna Värdepartiet, det är vår hjärtefråga. Och jag har ju ända sedan jag blev kristen som 15-åring fanns Kristdemokraterna då? Ja, det var 83. Ja, de hade väl inte, jo, de fanns, men i och med, alltså, så länge jag kan minnas så har jag i mitt politiska medvetna liv varit kristdemokrat och känt stor sympati för deras värderingar och det de vill göra. Och jag var plutonsjukvårdare i lumpen, praktiserade på ett sjukhus, Södertälje sjukhus, och fick blev erbjuden då som plutonsjukvårdare, så fick jag då prova att liksom sticka nål så här, sätta nål, och blev erbjuden att vara med vid aborter, men ville inte det då. Då kom liksom abortfrågan över mig på ett sätt som aldrig tidigare, och jag såg de här apparaterna och den här burken där fosterdelar samlas upp och såna saker. Jag blev väldigt illa berörd och fick en sorts ångest, och det var där som jag började mitt engagemang, kan man säga, för oföddas människovärde. Och det här har varit en väldigt viktig fråga för mig ända sedan dess, och jag är engagerad i den frågan genom människorätt för ofödda också då. Så, och där har det alltid funnits en förhoppning då om att Kristdemokraterna ska våga ta i den frågan också, i alla fall på något vis våga driva opinion eller de, så. Men sen har jag ju upplevt, och många med mig, att Kristdemokraterna har blivit abortliberala. Man redan av Svensson på 80-talet ändrar sig i frågan, och han redovisar för argumenten till varför han gör det i en självbiografisk bok som jag just har läst. Och han liksom pekar med hela handen och får med sig Kristdemokraterna i att släppa abortfrågan, kan man säga, helt och hållet då. Och sen har liksom den här utvecklingen fortsatt, och min känsla då, och många med mig, är ju att det som jag som, vad ska jag säga, om ni förstår mig rätt då, konservativ eller bibeltroende kristen, det jag liksom förväntade mig från Kristdemokraterna har jag liksom sett allt mindre av. Och till sist, då är det att Göran Hägglund då genomför en förändring av svensk abortlag där han öppnar upp för utländska kvinnor att få göra abort utan prövning i Sverige då. Då blir det på något vis som sista spiken i kistan, och han skriver, han blir intervjuad om det här i tidningen Kristdemokraten. Och säger då att det är inte som socialminister jag gör det här, utan som ledare för Kristdemokraterna. Och han liksom vill göra en stor poäng av att Kristdemokraterna är verkligen abortliberala, så att säga. Vi står inte längre för det här. Samtidigt som han i sitt medicinsk-etiska program då säger att det är två skyddsvärda individer och så där. Så att här finns det en enorm, tycker jag, kluvenhet då. Så man kan säga att det handlar om en besvikelse, framförallt i abortfrågan. Framförallt i abortfrågan. Det är på något vis den stora frågan där. Och sen så upplever jag då att människovärdet är enligt Kristdemokraterna och för mig som kristen enormt centralt och som ett värde som jag menar att samhället borde, så att säga, ta hänsyn till och till stor del bygga på. Och det säger ju Kristdemokraterna också. Och om man då, så att säga, sviker i den, vad ska jag säga, starkaste eller tydligaste, menar jag, människovärdesfrågan, då har man i mina ögon undergrävt sitt förtroende. Då litar inte jag på Kristdemokraterna
som parti nu, det finns ju enskilda politiker och det är en annan sak, men som parti litar jag inte längre på att de kommer våga driva sådana värdefrågor som är viktiga för mig som bibeltroende kristen. När man lägger sig i den viktigaste och tydligaste av de frågorna, så att säga. Och det här vi upplever då, att även om Kristdemokraterna kanske tycker vettiga och bra saker, som jag tänker i alla fall, så har man... jag litar inte på att de kommer att vilja eller våga driva det om det sticker i ögonen på den sekulariserade medelsvensson. Man så att säga vill tona ner just det som jag menar är deras signum, deras existensberättigande. Och man ser ju också då på hur lite mer värdekonservativa kristna politiker inom KD har behandlats. Redan Mikael Oscarsson fick välja mellan att antingen fortsätta inom Ja till livet eller behålla sin riksdagsplats då. Annelie Enochsson, Tuve Skånberg och allt vad de heter. Jag upplever ju att det finns en press mot dem och att de marginaliseras mer och mer. Så du känner att det finns inte utrymme för människor med din, ska man säga, socialkonservativa inriktning inom Kristdemokraterna, och att det är det som någonstans upprinner sig då till det här nya bildandet? Ja, det kan man väl säga. Att de värderingar som, så att säga, gör, som på något vis ger Kristdemokraterna sitt existensberättigande, de värderingarna tonas ner mer och mer. Det är det vi upplever. Och det här är ju någonting som, jag menar, kärnväljare inom KD har ju länge liksom undrat, men vänta nu, hur kan ni göra så här och hur kan ni, och så där. Och det var ju som en partisekreterare hos Kristdemokraterna själva sa, att ja, men vart ska våra kärnväljare ta vägen? De har ju inget alternativ, de har inget att välja mellan. Vilket jag tycker är ett fantastiskt cyniskt påstående. Och så här, och sen då för förra valet, var det 2006 eller någonting sånt, så var det en person då, Per Kronlid, som är missionsman, jobbar med det gamla Wycliffe eller Folk och språk, och som då gick ut i media och sa så här, nej, nu behövs det ett nytt kristet parti, eller ett parti med kristna värderingar som står för tydliga kristna värderingar. Och då fick han ju ett väldigt genomslag bara genom att gå ut med det, och fick folk som kontaktade honom och sådär. Men han hade inte energi att driva fram det här och organisera upp det. Jag tänker, det har ju varit en del... Så det var det som nu hände. Nu tog personer kontakt med varandra, en kille tog kontakt med mig, och så kände vi att okej, men nu kör vi. Det måste få finnas ett alternativ. Och grejen är också det, jag känner så här, jag vet inte vad jag ska rösta på. Jag vet verkligen inte vad jag ska rösta på. Jag känner mig verkligen politiskt hemlös. Och många av mina vänner och andra som vi pratat med har liksom känt samma sak. Och då känner jag så här, då är det en sorts demokratisk rättighet, och nästan till och med en demokratisk plikt, att faktiskt då se till att man har någonting att rösta på. Det behöver inte alla, det är inte en plikt kanske, men det ligger i den demokratiska andan att vi finns, och det finns en massa katoliker och en massa ortodoxa, det finns en massa invandrare eller nysvenskar, vad de nu kallas för, vad vi nu ska kalla dem för, men som delar våra värderingar och som jag upplever är politiskt marginaliserade. Det är dags att de här uppfattningarna får sig en tydlig politisk röst som inte är rädd för att presentera just de här värderingarna. Människovärdet för alla, även ofödda, familjens betydelse, det heterosexuella äktenskapets betydelse för hela samhället. Ja, förvaltarskapstanken, det är ju mycket i linje med KD, men KD har tonat ner, och medan vi kommer då spetsa till, kan man säga. Men har jag förstått det rätt då, ifall just abortfrågan är det som i sakfråga är så viktigt att det här partiet har sprungit fram? Jag vet... Så är det. Ja, reaktionerna har ju varit väldigt blandade, kan man säga. Alltså både tidningen Dagen och Trons Värld är ju KD-strukna tidningar. Liksom. Det skulle ingen av dem hålla... Vad betyder det, KD-strukna? Ja, men alltså att man har en symptomatisk... Det skulle ingen av de tidningarna hålla med om, tror jag. Okej. Okay. Men om man kollar ledarsidorna så är det lätt intrycket man kan få. Ja. Men ändå så har man där framhållit att de som har varit positiva till ett partigrundande, de har ju menat att det är det här som kan stoppa hoppen från KD till Sverigedemokraterna, och därför ser det som en välkommen, hur ska man säga, bromskloss eller
uppstoppare i den kedjan. Men sen så finns det ju de som menar att ni, man har kallat det för utpressarparti. Och ja, man har just pratat det. Om att ni kan bli det som spräcker alliansen. Ja, liksom, men verkligen. Och det är en signal vi gärna skickar. Därför att skiter man i människovärdet, skiter man i abortfrågan, till syvende och sist så måste man få med någon liten åtminstone gruppering att göra politiskt som tar det här på allvar. Och det är vad vi vill göra. Så vi menar ju på något vis att det här är som apartheid, det här är som slaveri, det här är den stora politiska frågan. Vi, och då kan man säga ett enfrågeparti, det är vi inte. Vi är lika mycket ett enfrågeparti i sådana fall som Miljöpartiet som fokuserar på miljö. Eller som Sverigedemokraterna som fokuserar på invandringspolitiken. I den mån har vi en hjärtefråga, så är det. Men människovärdet är ju en större sak än bara abortfrågan. Så det är en massa andra frågor som täcks in under människovärdet. Vi funderade på om vi skulle heta Människovärdespartiet eller Barn- och familjepartiet eller vad det skulle kallas för. Vi hade olika idéer. Men att vi är ett utpressarparti tycker jag då är en väldigt orättvis anklagelse. För vilket parti skulle inte försöka pressa på, så att säga, om man blev given en sån situation opinionsmässigt att man, så att säga, försökte pressa på? Det skulle ju varenda parti göra. Varenda parti skulle pressa parti. Och då kan man säga, ja, det är vi också. Om man menar då, vilket jag tror den här, var det inte Magnus Hagevi som sa det? Nej, var det inte det, så förlåt. Men någon statsvetare som sa då att vi var ett utpressarparti. Och om man då säger så här, om du menar att vi är enbart det, och vi har inte ambitionen av att vara ett seriöst alternativ, ja, då skulle jag säga, då är det då skulle man kunna prata om att det kan vara en schysst anklagelse. Men då är den falsk. För vi är ett seriöst alternativ. Det är absolut våra ambitioner. Men du säger att namnvalet har föregått av viss diskussion. Ja, så ni har ändå landat i Kristna Värdepartiet. Ja. Vad är det då som gör era värderingar till specifikt kristna? Ja, men egentligen så finns det ju, utifrån kristen tro själv, så finns det ju inga kristna värderingar. Utan de enda värderingar som finns är ju, så att säga, mänskliga värderingar eller allmänmänskliga värderingar eller värderingar som är grundade i skapelsen, i själva tanken med skapelsen. Och det jag skulle säga är då, jag håller på att doktorera i etik, jag har läst en del etik, jag är ingen expert så, men metaetik och normativ etik och sådär har jag ändå lite koll på. Och jag tycker nog faktiskt att naturrätten är det, jag är naturrättare, jag tror att naturrätten finns, och jag tror att den verkligen pekar hän, som kristen då, på skaparens intentioner. Och de kan vi alla upptäcka. De kan vi alla, även om det kan vara en fråga, vad är naturligt, vad är inte, och så vidare. Bli sjuk är naturligt, ja, men det är ändå onaturligt. För det är inte, ja. Visst, det är en snårig diskussion och det finns gränsdragningsproblem. Men jag tror de flesta av oss ändå har en intuitiv känsla av att det finns vissa saker grundade i naturen. Ta min mamma som är liberal på massa olika sätt och abortliberal bland annat. Och vi har heta debatter vid köksbordet. Och hon pratar prostitution vid ett tillfälle. Hon är ju då starkt emot prostitution, vilket jag också är förstås. Men utifrån hennes egen idé då om kvinnans rätt till sin kropp och sådana här saker, så pressade jag henne. Men morsan, vem är du att komma och säga att du får inte göra så med din kropp? Om en kvinna eller en man vill, så att säga, sälja en sexuell tjänst, så att säga, för en kväll eller någonting, göra någonting sexuellt med sin kropp för att få 500 spänn eller 1500 eller 2500 eller vad det kan vara, så är väl det upp till den personen. Vem är du att komma moralistiskt? Ja, ni vet, man har lärt sig argumenten i alla fall. Som man får på sig. Och då säger morsan till sist, men matte, sex är ju inte till för sånt. Nej, just det, mamma, säger hon. Det är inte till för sånt. Det är precis det det inte är till för. Och där, märker ni, när man pressar en abortliberal eller en allmänt liberal person, så är det ofta sånt man kommer fram till i botten sen i alla fall. Ja, men det är inte till för det. Eller det är liksom inte gott i sig. Eller det är liksom inte tanken med det här.
Och jag menar, utifrån en kristen världsbild så kan vi göra reda för den intentionen och säga, ja men det finns en skapare, det finns en intention. Nu är ju inte det en del av vårt politiska program att tala om Gud. Men alla politiska partier finns i en kontext, finns i en livsåskådningsmässig kontext och kan bara bli begripliga utifrån det. Så visst är det så att det är den kristna kontexten och det är naturrätten sedd genom de kristna glasögonen i ungefär 1000 års historia som vi kommer stå för. Vi står inte för ett muslimskt äktenskap, en sån äktenskapssyn. Vi kommer stå för en kristen äktenskapssyn, för vi menar att det är den som är grundad i naturen. Så det blir en mix här i kommunikationen. Vi vill på något vis kommunicera så att folk fattar vilka värderingar det är vi står för. Och då funkar kristna värderingar. Men ska man börja analysera det teologiskt och moralfilosofiskt, ja, då blir det alltid mycket knepigare då. Vem du än frågar, vilken fråga den handlar om. Du säger ju i en intervju med Sveriges Radio att Sverigedemokraterna har fått många, tagit många väljare som är kristna, bibeltrogna. För att de har en bra värdekonservativ politik. Kan man säga att Sverigedemokraterna är grundade på kristna värderingar? Ja, men jag skulle säga så här. Alla partier i Sverige är i någon mån grundade på kristna värderingar. Alla skulle i alla fall med läpparna bekänna sig till människovärdet. Det gjorde man inte i romarrikets dagar. Grekerna gjorde inte det. Vikingarna gjorde inte det. Alltså vi är så djupt påverkade av kristna värderingar så de finns utspridda i hela kulturen som en grund för den västerländska kulturen som vi har tagit som självklart. Christer Sturmark tror på en massa kristna värderingar. Fast han kanske inte kommer identifiera dem som så. Men historiskt hade han inte haft dem i sitt huvud om det inte vore för kristen tro. Men varför behövs ni då? Därför att vi vill vara mer konsekventa och mer så att säga... För att det är ju inte som så att alla partier står för kristna värderingar i hela fältet, utan man har ju övergivit det i vissa områden. Och det är där vi vill försöka vara, så långt vi förstår, ett konsekvent, vad ska jag säga, frimodigt värdekristet alternativ då. Sen är det ju förstås så att hur kristen, hur bibeltroende eller from eller vad du vill, andlig man än är, så två sådana personer kan säkert vara oense om den exakta tillämpningen av en viss moralisk princip eller den politiska klokheten i att göra sig eller så. Så vi gör inte anspråk på att hela vår politik eller hela vårt politiska program är liksom kristet och det är det enda sättet att vara kristen på eller ha kristna värderingar på. Men alltså, något måste vi kalla oss, någonting måste vi kommunicera. Och då är det faktiskt så att vår grund och vår ambition är just att stå för ett gäng grundläggande kristna värderingar och försöka bygga ett politiskt alternativ i svensk politik utifrån det. Det är vår ambition. Men vad gör det då, tror du, med allmänhetens bild av kristna när du sitter i en intervju i radio och skrattar och säger att många av dina bibeltrogna vänner röstar på Sverigedemokraterna? Vad får man för bild av en kristen och en kristen värdering då, som är baserad på Bibeln då, som du heter? Man får väl den bilden, det är ju sant att jag har vänner som, alltså så det är ju sant. Sen kan man ju fråga, vad får folk för bild? Ja, olika folk kommer få olika bilder av det. Alltså jag kan ju inte ta ansvar för alla bilder som folk får. Jag måste på något vis säga det som är sant, så får man hoppas på att folk kan tolka det någorlunda vettigt själva. Det jag då vill säga är ju att de personerna väljer Sverigedemokraterna därför att Sverigedemokraterna i vissa frågor fångar, som jag menar då, vissa kristna värderingar bättre än andra partier. Jag har ju vänner som röstar på Miljöpartiet och nu, idag har jag fått en vän som röstar på Vänsterpartiet. Så jag menar, det är klart att kristna finns i hela spektrat. Men det är ändå så, menar jag, att kristna värderingar... Alltså de som vill ta Bibeln väldigt mycket på allvar har en tendens, och här kommer P.O. inte att hålla med, att, så att säga, bli värdekonservativa i en viss mening. Alltså det är vissa värderingar som familjen, människovärdet i en viss mening då, som man kommer, äganderätten inte minst. Det är därför väldigt många kristna går till höger, menar jag. Därför att äganderätten är någonting som vänstern historiskt inte tar så hårt på. Men du ska inte stjäla, gäller även staten. Även staten kan stjäla, menar vi. Så att det finns orättfärdiga skatter och sådana saker. Så att, visst, och då kan man fråga sig, oj,
Är det där verkligen kristet och så? Ja, men Thomas Aquino tyckte det. Men visst är det en... Jag vet, det blir ju snårigt. Det blir jättesnårigt. Men vår ambition är i alla fall att stå för grundläggande kristna värderingar och försöka bygga en politik på det då. Jag ska undvika att gå i polemik om att vi får ta det på fikat. Men jag tänker om vi skulle byta perspektiv lite grann. Ja, vi var inne och snuddade lite grann på... Du pratade om den muslimska äktenskapssynen till exempel. Mm. Och att du menade att det var rätt att forma den borgerliga sekulära statens lagstiftning utifrån det du har definierat oss som kristna värderingar. Men du skulle vara kritiskt inställd ifall Sharia-partiet till exempel... Mm. Skulle driva opinion för att forma vår stat enligt den. Det skulle jag, absolut. Och då blir frågan lite grann, ligger det så som du ser det ens i det kristna kallet att använda de påbud Jesus ger oss via ett statligt våldsmonopol? För att någonstans då, alltså om vi kriminaliserar saker som du utifrån din bibeltolkning definieras som fel. Ja. Då blir det ju någonstans inte hjärtats omskärelse, utan då blir det ju på grund av tvångsmekanismer. Ja, men precis, ja. Om vi kollar, jag ska bara vidareutveckla. Ja, visst. Och om vi kollar historiskt, nu refererar jag till vår gemensamma gröna magister, Lasse Johansson där, så har man ju sett att i sekulära statsbildningar, det är där evangeliet bryter fram, medan det är mer svårjobbat. Du tänker som i USA. Vad sa du? Som i USA då till exempel. Det är en sekulär statsbildning. Ja, fast det är ju ett väldigt... Det är den första riktigt sekulära statsbildningen. Fast samtidigt så är det ett väldigt religiöst styrt. Exakt! Land. Preach it, brother! Det är precis den kombinationen som man ser. och då blir frågan så här, är det kontraproduktivt eller gynnsamt att du som kristen då försöker ta dina personliga övertygelser och göra lag av dem? All lag utgår från människor som har stiftat lagar utifrån moraliska övertygelser om vad som är rätt eller fel. Så att ingen lag hade ens funnits om inte några människor tog sina övertygelser och stiftade lagar utifrån dem. Då är frågan så här, betyder det att kristna aldrig får göra det? Är det bara hedningar, så att säga, inom citationstecken, som får göra det? Står det någonstans i Bibeln att människor som tror på Gud eller som tillhör Guds folk eller förbundsfolket inte får stifta lagar eller inte får syssla med politik? Ja, jag ser inte det. Utan tittar du på profeterna, ta Daniel till exempel, som är Nebukadnessars högra hand och som uppmanar honom och säger att du måste skipa rätt och rättfärdighet och sluta förtrycka de fattiga, då kanske ditt rike kan förlängas lite. Vi har Amos som går till storms mot hedna folk som förgriper sig mot allmänmänskliga moraliska principer. De ristar upp havande kvinnor, de skändar kungagravar och tar krigsfångar och säljer och håller på sådär. Och profeten går till storms och sen går han till storms mot Guds eget folk. Och då nämner han sabbaten, då nämner han förbundsrelationen, så att säga. Men den nämns inte alls tidigare. Och samma sak Jesaja, och vi ser ju hos profeterna. Och då är frågan, det perspektiv som Gud har då, skulle Gud ha upphört att bry sig om hedna folken, att bry sig om Nineve och så vidare, bara för att vi har ett nytt förbund? Jag har jättesvårt att se det. Se även Johannes Döparen som förbereder för det nya förbundet. Han går hårt åt makthavarna där på grund av privatmoraliska grejer. Att en sorts incestrelation som Herodes har. Och så står det att han anklagar också Herodes för allt annat ont som han har gjort. Och vi vet från historien att Herodes gjorde fruktansvärt mycket ont. Och det är klart, här var ingen demokrati. Här fanns makten i några enstaka personers händer. Och profeter, Johannes Döparen, och jag vågar påstå även Paulus när han pratar med Festus eller Felix, jag blandar ihop det, tar upp rättfärdighet och självkontroll och såna här saker. Jag får inte intrycket av att profeterna, Johannes Döparen eller kristna apostlar har liksom tonat ner det allmänna moraliska kravet på alla människor från vår skapare. Det menar jag snarare en förutsättning för en vettig evangelisk förkunnelse. Om inte lagen, så att säga, i människors hjärtan är uppenbar på något vis, om inte vi som kyrka vågar tala om det, då blir det väldigt svårt att motivera varför ska vi behöva någon som dör för våra synder på ett kors för.
när det inte liksom är någon fara. När det är den hedniska moralen. Men varför ska staten tala om det då? Kyrkan, vi ska ju tala om det, men varför är det den politiska verktygslådan? Varför ska den styra det? Därför att där skipas lag och rätt. Och då kan man fråga, om jag bollar tillbaks frågan till dig, nu behöver inte du svara, men det är metodiskt. Alltså, genom hela kyrkans historia så har man tolkat det, menar jag, utom anabaptisterna på 1500-talet. Men utöver det så menar jag att min position är den majoritetspositionen. Nämligen att kristna, när de fått chansen, har stiftat rättfärdiga lagar för att få bort förtryck. Till exempel så var det kejsaren Valentianus 374, har jag för mig det var, som förbjöd spädbarnsutsättande, spädbarnsdråp och abort. Någon kejsargeneration senare så förbjöd man gladiatorspelen som där tusentals människor dog. Och det var, historiker säger, det var i stort sett enbart utifrån den kristna uppfattningen. Och en del av de här kejsarna var ju kristna själva också. Var det fel att de var kejsare? Var det fel att de följde sin av kristen tro inspirerad och stärkta moraliska uppfattning om att det här förtrycket är fel och ska bannlysas, ska förbjudas? Och vi kan bara fortsätta genom historien. Barnarbete förbjöds i England, och vi har i nutid Martin Luther King och ANC. Men vi har en massa politiska kamper kring människovärdet där vi är stolta i efterhand över att de tog spjärn i kyrkorna bland kristna. Men nu då i våran tid, här och nu, när var fjärde ofödd dödas i moderlivet och kyrkan är i stort sett tyst. Jag menar, visst, man kan ju säga så här, om kyrkan hade börjat härja lite mer i detta, då hade kanske inte ett politiskt parti behövts. Kanske inte det. Men nu är det så att svensk media stirrar sig blinda på den politiska scenen. Det är ett faktum. Och jag menar att för mig är det här delvis en profetisk röst som jag hoppas ska bli mer än så. Men det kommer åtminstone vara det. Men det är intressant att du tar upp alla de här exemplen där kristna och i Bibeln där man har stått på de svaga sida och stått upp för rättvisa. Och ni talar om att stärka den heterosexuella kärnfamiljen. De flesta skulle säga att det är att ställa sig på de starka och etablerade sida. Det här var vad kristna gjorde redan tidigt. Alltså man gick emot den romerska promiskuositeten på alla möjliga sätt. Och man blev ganska hatad för det också redan tidigt på 200-300-talet. Så det är inte bara så att kristna har tagit ställning för de svagaste, det har man också gjort. Man har tagit ställning i en massa moralfrågor utifrån den kristna tron. Okej, okay, men det har ju till exempel Per Kronlid, han har fått kritik för att han har jämfört då all homosexualitet är övergrepp. Ja, men, är det så? Nej, alltså nu, det finns en sorts vishetsfråga här. Vilka, för att kristen tro menar jag, okej. Hela idén om religionsfrihet är en kristen idé. I alla fall är det så den har kommit till oss och påverkat västvärlden. Utifrån den kristna distinktionen mellan ge kejsaren vad kejsaren ska ha och Gud det Gud ska ha. Och det betyder då att politik och religion är två olika sfärer. Jag menar att de ska påverka varandra och det är naturligt. Men det är viktigt att hålla distinktionen klar. Det betyder också att en kristen kan inte lagstifta fram en kristen moral i alla frågor. Det måste finnas en frihet att till exempel inte vara kristen. Det måste finnas en frihet att också inte följa vissa kristna värderingar och så. Och där blir det en sorts avvägande. Vilka saker drabbar tredje part? Vilka saker är så allvarliga eller destruktiva att vi bör lagstifta emot dem? Och det här är en bedömningsfråga där väldigt, så att säga, bibeltroende eller fromma eller allvarligt kristna kan ha olika bedömningsfråga. Eller göra olika bedömningar helt enkelt. Och när det gäller homosexuella så är det så att vår bedömning är att det är ingenting som ska kriminaliseras. Och faktum är att vi som parti vill inte ta ställning till den livsstilen i sig. Det vi tar ställning till är att barn ska inte adopteras in i en sån konstellation. Lika lite som de ska adopteras in i en familj med en änka, låt oss säga, eller en ensamstående pappa eller mamma. Vi menar att ett barn som adopteras ska adopteras in i en situation som så att säga liknar i möjligaste mån den biologiska ursprungssituation som barnet själv kommer ifrån. För det är det vi menar är gott. Och rycker man upp ett barn i en adoption och stoppar in det någon annanstans, då är det inget annat som gäller än det ideal, det bästa vi kan ge.
Och det betyder då, om du, tänker, om du ser likheterna här, så betyder det att säger vi till en ensamstående så här att nej, du får inte adoptera, för du är ensam. Du har inte den andra parten. Då är ju inte det någon moralisk, politiskt sett, så är inte det någon moralisk kritik mot den personen. Det är kanske en änka som mannen har dött i en bilolycka eller någonting. Lika lite så tar vi som politiskt parti moralisk ställning i en homosexuell livsstil. Vi säger inte att den livsstilen skapar något vis politiskt liksom, ska jag säga, förbjudas eller någonting sånt. Utan här, det tror vi tillhör sfären frihet. Vill man leva så får man göra det. Och det ligger därför inget förtryckande heller i att säga att homosexuella får inte adoptera barn. Lika lite som det är förtryckande att säga att en ensamstående inte får adoptera barn. Men jag tycker det är intressant, för ni pratar ju mycket i ert principprogram om att ni vill att staten ska få en mindre roll och att civilsamhället ska stärkas. Just det. Ni vill att det ska bli lättare att starta friskolor med olika religiös och kulturell bakgrund. Och ni tycker att privata aktörer ska kunna sköta statens huvuduppgifter, som ni uttrycker det. Ja. Samtidigt så skriver ni att ni motsätter er allt statligt stöd till intresseorganisationer som under förespeglingen att ge saklig information och fakta riktat till ungdomar i själva verket driver en agenda att föra fram sina egna värderingar som strider mot den traditionella kristna synen på sexualitet, trohet, äktenskap och så vidare. Ja, just det. Det låter inte som en liten stat för mig som går in och justerar i civilsamhället. Som går in till och med i familjer och säger att en familj får se ut så här men inte så här. Ja, och alla konstellationer får se ut som de vill. Men äktenskapet, det är inte en mänsklig rättighet att få omdefiniera äktenskapet. Och äktenskapet gäller för alla. Så det finns, man kan inte komma och säga att det är en mänsklig rättighet. Men jag förstår förvirringen, tror jag. Låt mig göra ett klargörande då, som kanske hjälper dig. Vi vill att staten ska bygga på en tydlig, så att säga, etisk grund. Där ska staten vara stark i den meningen. Men i frågor som inte, så att säga, faller under etiken, där det ska finnas frihet, där ska det vara mer frihet än vad det är idag. Mindre politisk styrning, mindre skattemässig styrning. Och vi menar ju då att civilsamhället, vi har en idé som kallas för familjeföretagsprincipen, som vi håller på att utveckla nu tillsammans med ideella organisationer som har tänkt kring de här sakerna. RFSU och RFSL ska inte få något statligt stöd. Och det ska inte någon annan organisation heller. Däremot så ska alla sådana organisationer, inklusive de jag just nämnde, bli skattebefriade, eftersom de i stort sett, eftersom de inte är vinstdrivande. Och på det sättet så menar jag att alla sådana organisationer ska få spela på samma villkor. Idag är det inte så, utan idag får vissa organisationer jättemycket stöd och andra inget alls. Och det här vill vi ha bort, det är det vi vill få bort här. Men vi vill att staten ska stödja massa sådana här organisationer genom skattelättnad, inte genom bidrag. Fast redan idag så är det ju så att en ideell förening är inte skattepliktig i den meningen. Jo, om du anställer någon. Ja, att du måste betala arbetsgivaravgift. Absolut, alltihopa. Vi vill liksom få mycket gynnsammare förhållanden även där, alltså. Okej, men då är du inne på att avskaffa arbetsgivaravgifterna. Sådana grejer, för ideell, absolut. Okej. Ja, sådana saker. Men för att det här är inte helt utvecklat, får jag säga. Men för att det som ändå blir intressant, det är tre spår parallellt som jag har i huvudet, så får vi se hur många vi... Vi har 5 minuter. Okej. Okay. Jag vill gärna ta en fråga också från åhörare. Ja, det skulle vi hinna med. Men det som ändå gör mig lite bekymrad är att jag upplever att tendensen hos Kristna Värdepartiet är att man ser de intressegrupper som man själv känner sig vara en del av och liksom står nära och sympatisera med. Och de vill man gynna, medan sådana då som inte är åsiktsmässiga i linje med oss. Ja, precis. Ja. Att där får jag känslan av att man vill inskränka utrymmet för dem i samhället och i finansiering via staten. Vi vill ju inskränka det utrymmet i relation till det idag, när vissa föreningar får miljonstöd. Och det här blir liksom ideologiskt och politiskt styrt. Vi vill ha ett sant pluralistiskt samhälle på det sättet att alla ska få samma villkor. Vi vill att staten ska vara sekulär i en verklig mening på det sättet, att man inte tar konfessionell ställning. Och
Visst, då får man ta tillbaka det. Vi är inte etiskt neutrala, det är vi inte. Men det är vi inte nu heller. Men vi vill då stärka upp människovärdet, synen på familjen, och vi vill säga att det heterosexuella äktenskapet är en sorts relation som bör premieras, och det kan vi argumentera för. Därför att när två människor av varsitt kön överlåter sig till varann för livet för att bilda en familj, då skapar du de mest gynnsamma förutsättningarna. Dels så kommer det till nya människor normalt sett i den situationen, och du skapar de mest gynnsamma situationen för de nya människorna. Det är gott. Och det är i den här meningen då som vi menar att staten med rätta ska premiera den typen av överlåtelse, den typen av relationer som vi de facto faktiskt bygger på. Så där ligger ingen diskriminering. Jag har en sista fråga nu, så släpper jag in publiken. Ja. För att jag har varit inne och välfärden är ju någonting som jag brinner för. Och att ja, just det. Vi ska ha en stat som arbetar med att utjämna klyftor mellan människor. Och därför var en av de första grejerna jag kollade in då när Milans gällde ett parti. Vad säger de om välfärdsfrågor? Ja. Och då sa ni att ni ville bygga den politiken på bibelordet, den som inte arbetar ska inte äta. Tillsammans, ja det var inte bara det. Som då handlar om liksom omkringresande predikanter, hur de ska agera i församlingen som de besöker. Men att då applicera den på staten, hur rimmar den med att vi ska ta hand om den faderslösa och änkan och den fattiga och invandraren? Jag känner en dissonans där mot Jesus budskap och testamentets budskap. Ja, men det är ju den dubbelheten där, att för det jag nämnde först var då älska främlingen, och det är klart att men det är ju den etiska principen av personligt ansvarstagande helt enkelt. Det är ju bara det. Kan man ta personligt ansvar så ska man förväntas göra det. Och vill man inte göra det, då kan inte staten gå in som en dadda liksom, utan då får man stå sitt kast. Vi måste hålla personer ansvariga. Vi får inte nedvärdera dem på det sätt som nu sker. För det är faktiskt ett nedvärderande. Det är respektlöst mot människor att inte förvänta sig att de kan och vill ta ansvar för sitt liv. Men sen så, och det här kommer då det här som vi kallar för familjeföretagsprincipen. För vi vill nämligen stå för skattelättnader för alla de som har till exempel barn eller som har ett handikapp. Vi vill stå för skattelättnader för de föreningar och kanske till och med även ekonomiska föreningar som har ett starkt, så att säga, ideologiskt, eller vad ska jag säga, ja, en hjälp. Ta sådana här kriminellas revansch i samhället, en kille som jag träffar som har startat en sån förening. Och vi tror på den här typen av engagemang. Och vi tror inte så mycket på att socialtjänsten är så himla duktiga på de här sakerna. För de har inte kallet, de brinner inte på det sättet, de är tjänstemän. Vi tror inte att tjänstemän kommer göra. Vi tror att det är bortkastade skattepengar i allt för hög grad. Vi vill att det ska finnas en socialtjänst, men att den ska vara minimerad. Och att de här personliga och liksom kyrkors och andra gruppers initiativ att hjälpa och så vidare, det är det som vi ska satsa på. För där har du en genuin idé. Biståndet funkar på det där sättet. Det bistånd som är lokalt förankrat i kyrkor och så, det når fram. Det som går till staten, det går inte fram. Och nu är inte Sverige lika korrumperat som många av de biståndsländerna. Så det kanske funkar bättre. Men det är det som är vår samhällsvision. Innan jag förresten ska i polemik med Mats, så kanske jag ska släppa in publiken. Ja, det är mycket att diskutera. Hur mycket som helst. Jag tänkte fråga om den här skatten. Du pratade om skatter i början lite snabbt. Att staten stjäl pengar. Vad var det för slags skatt du pratade om just då när du Men vi menar ju egentligen att äganderätten tror vi på. Man ska inte stjäla. Och det betyder att om en person äger någonting så äger den personen det. Och det betyder att staten kan liksom inte säga, nu äger du för mycket så nu kan vi ta mer av dig än vad vi annars skulle gjort. Utan det ska finnas en rättvisa. Vi vill stå för platt skatt. Alla betalar 30% eller alla betalar 35%. Så de rika betalar 35% och de fattiga betalar 35%. Och då blir det ju olika mycket pengar. Men det är en rättvisa är att det är samma procent. Istället för att då säga, ja, de rika de får betala 70% eller 60% på den sista hundringen. Alltså det är någon sorts bestraffande över att då tjäna pengar. Och då menar vi att girighet finns. Men det är inte statens uppgift, PO, att försöka få folk att bli generösa. Utan det måste finnas en dygd i kulturen, i civilsamhället. Vi kan diskutera nationalekonomi sen. Så förstår du tanken här då?
eller vad... Jag förstår din tanke även om jag inte håller med dig. Har vi någon ytterligare fråga? Göran säger jag är sugen på att ställa en fråga. Hej Göran! Jag kommer så sent, det känns lite oförallt. Ja, men du har ju alltid så svåra och komplicerade frågor så jag avstår igen. Jag tänkte på det här med basöverbyggnad. Alltså, finns det inte processer som går från en ekonomisk ordning till dygd också? Inte bara jo, men så kan det väl göra. Så kan det väl vara. Visst. Men vi vill ju inte se en stat som använder en massa ekonomiska styrmedel för att styra folk väldigt mycket. Vi tycker att det är för mycket av det helt enkelt. Om man inte tillhör RFSU och RFSL då? Ja, men det är väl också ett sätt att försöka styra då genom att man med statliga medel ger vissa organisationer som man då tycker är ideologiskt vettiga massa pengar och sen inte andra. MRO som jag leder skulle inte få ett öre från staten för att vi står för människovärdet på ett sätt som inte staten gör. Eller hur? Vi är mycket mer konsekventa än vad staten är. Alltså, och vi står verkligen för människovärdet. Jag är så irriterad på det här hyckleriet, förlåt. Men särskilt när det gäller människovärdet så är det ett förbannat hyckleri som pågår. Och man är så blind och man vill inte se. Människovärdet kan väl kränkas genom att folk inte får det ekonomiskt bra medan andra har mycket bättre ekonomiskt. Det finns ju många nivåer av människovärdet. Så är det ju. Och det är därför som jag menar och vi menar att det ska finnas en lägsta nivå. Det måste finnas ett existensminimum och vi menar att staten också ska ta ansvar för det. Det tror vi är en bra sak. Men vi vill se en mycket större roll i civilsamhället. För vi upplever att vi har på något vis sålt ut omsorgen om medmänniskan till staten och socialtjänsten. Jag har bott i USA i 2 år och jag upplevde en mycket stor skillnad i det. Att, alltså, USA är individualistiskt på den politiska nivån. Men communitarianism på den så att säga, mellanmänskliga nivån i civilsamhället i mycket högre grad, i min upplevelse i alla fall, än Sverige. Medan vi då är lite mer kollektivistiska på den politiska nivån och extremt individualistiska på den privata nivån. Lite snabb replik från Björn då innan vi släpper in Fredrik. Jag såg att du viftade. Jag tänker att det känns som att vissa saker får staten sköta helt och vissa saker får staten inte alls sköta. Jag ser inte riktigt balansen, någon konsekvent balans mellan era frågor som ni driver jättestarkt och de som staten ska lägga helt ifrån sig. Ja, men det är väl ungefär samma balans som vi har nu också i den meningen att vi har en lagstiftning. Där är det svart eller vitt, förhoppningsvis tydligt, det finns väl gränsfrågor där också. Och sen så gör staten en massa andra saker och försöker styra med ekonomiska styrmedel hit och dit. Då menar vi att man ska inte styra så mycket med ekonomiska styrmedel. Vi tror att det ska finnas en frihet här. Och sen så tror vi då att på etikens område så är vi för svaga. För etiken är viktigare. Annars så ska det finnas en frihet. Ta en snabb fråga här sist. P.O. var inne lite på det som en motfråga kanske. Men om jag bara förtydligar, för när du pratade om äktenskapet så sa du att det kristna synet på äktenskapet är mer naturlig än till exempel det muslimska synet på äktenskapet. Kan du bara förklara vad du menar med att den är mer naturlig? Ja, det är en bra fråga. Nu är inte jag någon expert på islam, men jag har varit i Turkiet och missionerat några gånger och lärt mig lite grann i alla fall. Och den mest konservativa staden i Turkiet, åtminstone på 90-talet, muslimskt konservativa staden, det är Konya, Iconium i Bibeln. Där är prostitution som vanligast. Därför att då kan man köpa sig en fru, så att säga, för en kväll. Man gifter sig för en kväll och skiljer sig på morgonen. Och det här att se äktenskapet mer som ett liksom affärskontrakt och inte mer som en sorts förbund, liksom, det är en skillnad. Alla muslimer skulle ju inte ställa upp på en sån syn. Men det finns en robustare uppfattning här i den kristna, menar jag då, än i den muslimska traditionen. Man har också polygami i islam då. Och kristen Jesus har ju liksom sagt de två ska vara ett kött. Så det monogama, heterosexuella, livslånga äktenskapet finns det grund för utifrån den kristna tanketraditionen på ett annat sätt än inom den muslimska. Och då skulle jag argumentera för det på det här sättet. Att precis som vi argumenterar för vanlig traditionell kristen sexualmoral, nämligen
att har du sex så kan du få barn, barnet kommer överleva dig och barnet vill att mamma och pappa ska hålla ihop. För barnets skull så är det en bra sak att du då redan har överlåtit det till den person du kommer få barn med. Då skapar du stabilitet och långsiktig glädje och trygghet på ett helt annat sätt än om du väljer en annan väg. Så det är ett naturrättslig argumentation för den här uppfattningen. Den är inte godtycklig så att säga, utan den har att göra med hur vi funkar psykologiskt och även biologiskt. Okej, vår tid har förlöpt, men jag skulle bara vilja fråga en sista sak. Du fattar vad jag menar. Ja, jag tror inte jag håller med om att det är naturligt ett bra ordval. Eftersom det finns, ja, men naturrättsligt då? Naturrättsligt då? Ja, men om det är för man tittar på till exempel naturen så finns det ju, alltså, prata om äktenskapet som naturlig grej. Jag menar att den, jag skulle säga att det snarare i så fall är en gudomlig givande. Det har en naturlig princip. Då vi ser, men den är djurriket, given genom naturen. Då vi ser i djurriket hur till exempel flera hanar kan ha flera honor och sådana saker. Den där spindelarten där hon käkar upp honom efter, ja, att han precis, betrupper. Det finns också med i naturen. Så, men och det är naturligt för den arten. Men inte för oss. Nej. Tom Berg, Ekots politiska expert, han säger att han skulle bli mycket förvånad om ni för någon typ av seriös valkampanj. Nu är det ju val här i september. Vi har ju inga pengar i alls idag. Nej, men vi har inga pengar. Ni göra? Så han har helt rätt. Jag skulle bli jätteförvånad, jag med. Okej, då vet vi. Ja. Jag tänkte avslutningsvis nu, innan vi avrundar. Mats kommer ju finnas kvar på skolan fram till klockan 17.30. Klockan 15.30 kommer han hålla en föreläsning om Jesus historicitet och vilka historiska belägg vi har för uppståndelsen. Så att, då blir det ren apologetik, ingen politik. Ja. Så att, han kommer att finnas här för er som vill ställa mer frågor i ett personligt form och sitta och diskutera med dem, kanske gå i dialog och utmana lite. Men avslutningsvis tänkte jag, jag ser att det sitter människor här som funderar på vad de ska rösta på nu i höstens val. Och jag tänkte, har du några avslutningsord till dem? Varför de ska lägga sin röst på er utmanare? Nej, men jag skulle vilja säga så här. Jag tycker att man ska rösta på det parti som rimmar bäst med ens övertygelser. Det är det jag tycker man ska göra. Jag är så irriterad på allt det här taktikröstandet hit och dit. Alltså det är så mycket strategi, det är så mycket makt hela tiden som politiker vill åt. Och till sist så undergrävs hela den demokratiska idén. När folk slutar att uttrycka det de faktiskt tycker. Det de faktiskt är övertygade om. Man ska följa sin övertygelse. Både när Mona Sahlin, ursäkta Mona, men du sa det här. Alltså, när hon då efter en valförlust säger så här, ja, vi hade fel i den här frågan, det har vi väljarna visat. Min parafras nu, men det var det hon menade. Alltså, du känner så här, men i all sin dag, talade du inte utifrån övertygelse då? Och har du släppt den övertygelsen? Varför att folk inte håller med dig? Ja, men, då har man ju på något vis avslöjat att det var makten man var ute efter. Inte att man agerade utifrån en övertygelse om att det här är det goda och vettiga samhället. Och den typen av politikerattityd är inget annat värd än förakt. Man ska inte förakta personen, men den attityden är föraktfull. Och fall inte in i det spelet, utan följ din övertygelse. Det är min uppmaning. Och sen får du rösta på POs parti eller mitt eller vad du vill. Men följ din övertygelse, det tycker jag. Stort tack, Mats, för att du kom hit. Ja, vi står här med Lasse Johansson som är lärare här på skolan i religionssociologi och en flitig samhällsdebattör. Lars, du har suttit med här idag och följt den här utfrågningen. Vad är dina reflektioner från samtalet du har hört här idag? Allmänt sett tycker jag det är spännande att studentkåren tar det här initiativet att bjuda in till en slags hearings. Och att man därigenom stimulerar det här öppna samtalet som också behöver finnas fullt ut också i kristna kretsar. För det blir tillfälle att ställa frågor, utmana och egentligen ta del av det här öppna samtalet som behöver finnas i ett samhälle som vårt. Så jag tycker det är heder åt studentkåren.